Ja, välkomna till Mileköket än en gång. Mile Experience Center, Solna, Stefan Eriksson och vi kommer att laga mat i dialogugnen idag. Och just för att få lite inspiration för att vad vi ska laga så är Stefan här, helt enkelt. Det är fantastiskt att få göra ett litet gästinhopp här i köket. Ja. Och testa maskinerna, testa och laga mat och det kommer bli riktigt gott. Jag har valt att tillaga en vildsvinskarré. Häftigt. Ja, och vildsvin är ju en råvara som är ju otroligt intressant med tanke på att det finns väldigt stor tillgång där ute. Här är från Sörmland, skjutet. Det finns ju från, man kan få tag i från många platser. Men det har inte riktigt dykt upp på restaurang. Nej, inte riktigt. Och framförallt inte i det privata hemmet heller. Nej, det fastnar någonstans. Det är de som verkligen har tillgång till det. Alltså har kanske land eller häng eller någonting. Det är de som använder vildsvin. Mm. Men det håller ju på att ändras. Jag vet att det är massa fina projekt igång. Mm. Så att det här kommer ju sprida sig nu som löpeld. Och jag tycker karén är bland det godaste på vildsvin. Jag ska göra en liten uppbindning. Det här är ju en hel karé som vi har delat i två mindre bitar. Och varför har jag gjort det? Jo, jag tycker när man helsteker någonting i ugnen så är det intressanta är liksom få mycket stekyta på det. För då får man väldigt mycket smak. Och sen så får man då själva den här den tillagade delen på yttersidan och sen den inre som är alldeles perfekt stekt i vår dialogugn. Vad blir det till då? Jo, purjolök, en fantastisk vintergrönsak. Vi kommer göra en ångad purjolök, rakt upp och ner, 100 graders ånga i cirka 20 minuter som blir så här nästan gaffelmör. Mm. Ja, det är magiskt. Det är så gott. Ja. Till en sås, eller en kräm, på lite crème fraîche, smör, äggula och tryffeljuice. Vispa ihop det in i sifonen och sen ångar vi av det på en timme. Och sen trycker vi patroner och sen är vi ready to go. Världens bästa. Det är som en hollandaise. Exakt. Deluxe. Det är ju nästan en emulsion fast inte är det. Precis. Och kanske en liten bit färsk. Det, ja. Nu när vi har, färsk vintertryffel. Mm. Snyggt. Nu blir det binda upp vildsvinskarén. Precis. Och jag kommer faktiskt dra igång äggkrämen. För att, den är så god. Den är så bra. Den är så jäkla god. Den kommer vara inne ganska länge i ugn. Vi kommer att köpa sous vide-programmet på 64 grader. Ja. Då blir liksom äggulan gott, god krämig. Liksom. Jag kör igång nu. Ja, men visst. Och man kan ta vilka urter man vill. Det här är ju liksom en liten snabb variant på att binda upp kött. Jag gillar ju den precis som allt annat. Så lite bra bindgarn i bomull. Och lite blandade urter, det ni har, och tillgå. Gör man en klassisk liten sån här hängögla. Där har vi den. Och så börjar vi med att sätta fast den på en. Vi kan nämna det också att det kommer ju recept på det här också. Ja, receptet måste. Exakt. Och vi har gjort några stycken. Precis. Och framförallt du har gjort några stycken. Ja, men det här är ju fiffiga. Kolla, jag gör ju lite så här enkelt. Man kan ju hålla på och dutta och göra så här superfint. Jag tycker det här blir minst lika bra. Man liksom gör som en rulle och binder, snurrar tråden runt och gör man en liten knut på slutet. Där. Allt klart. Så har man en perfekt ihophållande liten. Ja, läckert. Det här kommer ju smaka gott. Och så bryna rejält nu i panna tillsammans med några vitlöksklyftor som jag tryckt till och lite smör. Ja, men nu ska vi steka lite. Vi behöver bryna den här i panna. Får ju en liten härlig karamellisering på köttet och så kommer ju örterna släppa sina aromer i fettet och lägga sig runt här med lite vitlöksklyftor, lite salt och peppar. Jag börjar med det och sen så ska vi gå över på krämen, för den är ju liksom halva grejen i den här rätten, måste jag ändå säga. Jag kämpar på här med äggulor och jag har smält smör. Jag har vispat upp grädde, crème fraîche, tryffel, juice och så ska vi ha lite salt och grejer också. Det bästa med den här krämen är att man har lika delar av allt. Precis. Och så en liten del tryffeljuice. Och tryffeljuicen sätter ju hela karaktären. Ja,
Den får ju liksom det där djupet och mustigheten. Mm. Man bara älskar det. Man älskar ju djup och mustighet. Jag älskar också elegant och lätta saker, men i det här fallet mustigheten. Så, smöret börjar få lite färg. Perfekt. Det är lite salt här. Det är ganska mycket faktiskt. Ja. I och med att det här fluffar upp så får vi salta på ganska bra. Lite smält smör. Och sifon använder vi för att få trycka i lite massa luft och fluffa upp hela den här royalen. Annars skulle det bara bli en platt pannkaka. Så in med den här. Sådär, brynt karé ska in i delågugnen. Jamen. Termometer. Termometer. Termometer är ju faktiskt halva kocken. Det är ju en del som hjälper oss att förstå när den är, i vilket läge råvaran är. Och vill man bli lite vassare på att laga mat så ska man ju använda termometer. Jag brukar alltid säga det. Ja. Termometer is the grej. Ja. Vi jobbar med M-Chef-teknologin som finns programmerat här. Och ja. Vi kör gourmetproffs eftersom vi är gourmetproffs. Helt enkelt. M-Chef plus varmluft. Ja. Och som vi har sagt så är det ju en vanlig konventionell varmluftsugn också. Utan den här teknologin. M-Chef. Och så vill vi ha... Ja, men 120 grader är ju ypperligt här. Eller hur? Absolut. Så varmluftsugn, 120 grader. Kärntemperatur, 60. 60. Mycket bra. 60. Gå med units. Det får ticka på. Tickar vi på. Och så ska vi ha en intensitet som är medel. Ja, vi tycker medel är bra. Mm. Här har vi receptet kan man säga. Precis. Och det här har vi ju faktiskt testat. Så det är ju underbart. Ja. All right. Vi kör ju purjolök som vi ska då ånga i ångugnen. Och en av fördelarna med just ångugn är ju att den verkligen... Den tillagar ju råvaran utan att ta bort någonting. Till skillnad mot om du kokar i vatten så får man ju ut all smak i vattnet. Och näringsämnen. Och näringsämnen, kanske framförallt. Mm. Så att det här är ju väldigt optimal tillagning. Jag älskar ånga. Ja. Så vi kör den bara ganska stora bitar. Som sen så får gå på kanske 100 graders ånga. 100 grader ånga. Jag har faktiskt redan ställt in vår lilla DGM-ugn. Perfekt. Och så går de i 20-25 minuter tills de är riktigt, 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 riktigt möra. Så där så att man kan skära igenom dem med... Sked. Sked! Kör vi. Så, all right. Vi har kärntemperatur nu upp på 60 grader i vildsvinskarén. Så det är dags att ta ut och så får vi stå och vila en liten stund. Gott. Vi har vår gräddsifon i sous-viden. Vi tar ut den också. Vi ska fylla på med kolsyra. Okay. Kolla, kolla, kolla. Kolla, det här är bra. Det här är luktar riktigt bra. Fantastiskt också. Och är man då lite för snabb och börjar då skära upp den här direkt, då får man ju tyvärr en liten snabb vätske. Det här, alla safterna och allt det goda. Exakt. Så att lite så tranquillo i 5-10 minuter så blir det perfekt. Då har gottat sig lite. Ja. Vad har vi? Vi har en vass kniv. Mm. Vi har perfekt tillagat vildsvinskarré. Ja, precis. Så jag börjar tranchera. Och så har vi purjolök. Ja, purjolöken. Det kan du fixa. Det fixar. Lite tallrik. Tallrik fixar jag. Skär vi upp den här... Kolla in den. Oh, det blir inte bättre. Det blir faktiskt inte alltså, bättre. Purjolök som har fått gå länge, länge, länge i ånga. Så den är väldigt mör och god. Och varma tallrikar har vi också. Tallrikslådan. Ja. Och sen så är det så här att vi har ju ett par fina skivor av den här. Oh. En god. Oh. En god. Oh, vad bra. Ja. Jag tycker den är perfekt. Det är liksom, den har satt sig men den har inte gått för länge. Och den är jämnt stekt. Jämnt stekt framförallt. Och då har vi ju dialogen. Jag tackar lite för det faktiskt. Precis. Så vi tar ett par av de här fina, fina purjolökarna. De här är ju liksom precis så att de håller ihop. Några saltkorn på. Det är tricket också när man inte har salt
precis. I tillagningen så får man ju liksom en kontrast mellan råvara och sältan. Så nu kommer man ju liksom känna varje purjolöksbit och så ligger liksom saltet utanpå. Lite på ytan. Älskar ja, det liksom. Älskar det. Det är riktigt bra. Så man ska inte vara så rädd för att inte salta innan man lagar. Precis. Här, fin vildsvin. Och så kör vi lite... Vi kör lite sås. Ja, med lite sås där. Och så kommer jag med lite avslutande riven tryffel. Kolla. Och här kan man ju vara liksom sparsam eller vad man nu vill. Men jag gillar ju när det blir ordentligt. Nu när vi har den här allra bästa tryffeln så ska vi ju verkligen servera. Par korn på snittytan, givetvis. Där har vi det. Läckert. Det luktar ju. Ja, men herregud. Ja, det är en umami-bomb. Ja, men det är ju så här. Kolla på purjolöken här. Kolla. Snittytan, krämen, tryffen. Mm. Vildsvinskarré deluxe. Blir inte bättre än så här. Små moment, men väldigt lätt att göra. Underbart. Mm.